Så det är en liten introduktion till partikelfysik. Och Henry Franz, som är lite kanske avancerad, är Rolnik, Fundamental Particles and Their Interactions, eller en bok av Griffiths om också om partiklar. Så partiklar ni bör känna igen är protonen och neutronen, elektronen. De utgör ju atomen. Alla grundämnen i periodiska systemet baseras på de här tre partiklarna. Men i beta-sönderfall har vi sett finns det ytterligare en neutrinon. Och det här sätter ett litet E på den för att visa att det kommer sen att komma två till. Så vi har tre stycken neutriner, var det första är den här elektronneutrinon. Men i alla fall så de här fyra partiklarna verkar vara det mesta vi har kommit undan med och pratat om hittills. Men sen upptäckte man ganska tidigt att det fanns många fler. Så vi kommer måste strukturera det här lite grann. Och då kommer vi sätta de här elementarpartiklarna här. Men vi kommer se att de här är sammansatta av andra partiklar. Så vi börjar med kosmiska strålar. Protoner med väldigt hög energi som kommer från rymden. Naturens egen partikelaccelerator. De kommer från kanske från supernovor som exploderar ut i rymden. Eller från aktiva galaxcentrum. Eller något stort svart hål som sprutar ut högenergipartiklar. De här protonerna slår in en molekyl i atmosfären. Och det sprutar ut andra partiklar som fått lustiga namn. Som pionen och myonen. Som man kanske ska mäta i laboratorium här nere på jorden. De tidiga studierna av det här var Hess. Victor Hess åkte upp i en luftballong 1912 och mätte de här och studerade om att de verkligen kommer från rymden. Och studerade de här nya partiklarna, pioner och myoner, som vi kommer att få veta mer om sen. En annan typ av experiment som gjordes på 60-talet vid exempelvis Stanford är att man skjuter elektroner med väldigt hög energi på protoner. Man bombarderar atomkärnor med elektroner. Då tänkte man, finns det något inuti vilket man hade sett tecken på, så borde det komma ut. Det var så man gjorde med andra typer av experiment. Man skjuter något på någonting så kommer ut någonting, så kanske man får ut det som är inuti. Men det som hände var att det kom en kvast, en skur av partiklar, som inte verkade vara inuti, utan de verkar vara lika sammansatta som protonen. Och när man säger att man ser att någonting är sammansatt, så menar man att, tänk att du har en säck med tre metallkulor och så slänger du den säcken, så kan man se hur säcken rör sig. Kan man sluta sig till att det är tre stycken klumpar inne i säcken. Matematiskt kallas det en formfaktor, något som man studerar i de här experimenten. Så man kan alltså mäta om det finns någonting inuti någonting. Och redan vid de här experimenten har man slutat sig till att det finns någonting inuti protonen. Men det är inte de här partiklarna, utan det här är några andra partiklar som också har saker i sig. Så det var väldigt stor förvirring kring den här typen av experiment. De här kvastarna, var kommer de ifrån? Vad är de här, alla de här partiklarna uppbyggda av? Och svaret var då kvarkar. Så man börjar förstå det här lite mer som att alla de här partiklarna är uppbyggda av ett litet antal partiklar som idag kallas kvarkar. Och till exempel protoner är uppbyggda av u-kvark, u-kvark, d-kvark. Neutronerna av u-kvark, d-kvark, d-kvark. Och bara från det kan man sluta sig till att elektriska laddningen måste vara plus 2/3 elementalladdning för u och minus 1/3 för d. För att det ska bli plus 1 för protonen och 0 för neutronen. Men som med andra partiklarna, pionen och sigmapartikeln, de är också uppbyggda av kvarkar. Det kommer någon annan kvark här, S. Men i alla fall så kan man bygga upp alla de här andra partiklarna av kvarkar. Och betasönderfall på kvarknivå blir då att det är D-kvark. Sönderfall till en U-kvark plus en elektron plus en antineutrino. Så här ska vi försöka förstå lite mer om hur det här händer. Men nu har vi i alla fall sett att kvarkar bygger upp de här sammansatta partiklarna. Men som elementära partiklar vi jobbar med är de här fyra här just nu. Och det här kan vara bra att förstå, för att annars tycker man att om man hade proton och neutron, ska bygga upp dem med U och D, har vi som inte vunnit så mycket i att vara ekonomisk och sparsam med partiklar, för att vi fortfarande har två partiklar U och D och två partiklar proton och neutron. Men alltså man känner till de här andra partiklarna som också förekommer, varav en del till och med förekommer i kosmiska strålar, alltså naturligt så att säga, så kan vi inte bygga upp dem av proton och neutron, utan de är i sin tur uppbyggda av kvarkar också. Men ingen har sett en fri kvark. Så en fråga är alltid, man pratar om sånt här, i vilken märkelse finns kvarkar egentligen om man aldrig har sett en egen fri kvark? Jo, partiklar som uppbyggda kvarkar kallas med ett samlingsnamn för hadroner, från grekiska ordet för tjock. Så de här tjocka partiklarna är uppbyggda av elementara partiklarna kvarkar. Och varför har jag med den här färgladdningen? Så vi tänker sätta en liten plupp här som är röd, grön, blå. Så röd, grön, blå på kraften som förmedlar den starka kärnkraften som håller ihop till exempel protonen. Så vi vet att eftersom det här är plus
eftersom hela protonen är plus 1 och neutronen är 0 så tycker man att kärnan överhuvudtaget inte håller ihop. Men den håller ihop tack vare gluonen som är alltså en limpartikel från engelskans glue. Som håller ihop atomkärnan då. Men man kan inte stöta på fria kvarkar utan de kommer alltid i kombinationen röd, grön, blå som blir vit. Det vill säga vi kallar kvarkarna, kvarkarna har en slags laddning som är trevärd. Inte bara plus minus som elektrisk laddning utan de kommer tre olika sorter. Och vi kallar dem röd, grön och blå. För att komma ihåg att när vi tydligen har tre sådana här så kan vi få en färglös. Så regeln är partiklar vi observerar i acceleratorer, partiklar vi skickar in i acceleratorer och partiklar vi får i kosmiska strålar. De är sådana här hadroner eller andra typer av partiklar. Men i alla fall partiklar som inte är, har färgladdning. Det vill säga kvarkarna har färgladdning, gluonerna har färgladdning. Men alla hadroner har ingen färgladdning totalt. Så det kan antingen vara en kvark och en antikvark som då måste ha blå till exempel och antiblå, vad nu det är. Eller röd och antiröd. Men som här kan man ha tre stycken som till exempel röd, grön, blå. Så blir den också färglös. Så den här färgladdningen är tydligen fängslad i hadronerna. Men vad betyder det? Det betyder att om den sprutar ut en meson med väldigt hög energi ur ett experiment. Så om den här ena kvarken, vi har en kvark och en kvark med antifärgen, till exempel antiblå, röd och antiröd. Men jag har ingen antiröd färg här så jag har ritat en röd. Så när jag drar isär dem så får jag starkare fältlinjer. Så den här fältlinjen här kallas en tub av sådana här färgfältlinjer som är alltså analoga med elektromagnetiska fältlinjer. Men det är för den här färgladdningen. Och drar jag hårdare så får jag inte en fri kvark utan får två nya kvarkar som produceras i det här färgfältet och så får jag istället två mesoner. Så ju mer, om vi backar här, så ju mer sådana här partiklar skickar in energi i, så det enda som händer är att jag får fler sådana här färglösa partiklar istället för fria kvarkar. Och det är det som bildar de här kvastarna. Så kvastarna är alltså en samling, en skur av sådana här hadroner, till exempel mesonerna som är kvark-antikvark. Och det är de man ser i experiment. Så läs igenom det här problemet, det är alltså ett olöst problem i fysik. Och verkligen förklara i detalj hur det här fungerar, varför kvarkarna är fängslade inne i hadronerna, inne i protoner, neutroner och så vidare. Men om vi återgår då till elementarpartiklarna, så det var varför ser man inte en fri kvark? Jo, det på grund av den här färgladdningen. Men vi har alltså UD, Ny och E hittills i våra elementarpartiklar. Men vi har också hört talas om fotonen som också är en elementarpartikel. Den är en kraftbärare, den bär elektromagnetisk kraft. Jag har gjort en liten gul box här som betyder att när jag har gjort en sån så att den här känner av den elektromagnetiska kraften. Man brukar säga i jargong att den kopplar, U-kvarken kopplar till fotonen med styrka 2/3. Medan neutrinon är elektrisk neutral, den kopplar inte till fotonfältet. Den känner inte av fotonen på samma sätt som de här känner av fotonen. Så innehåller vi gluonen i det. Det var alltså en kraftbärare för stark kärnkraft som håller ihop partiklarna i atomkärnan. Då har jag satt det här röd, grön, blå här för att hålla reda på att de känner av det. Så i någon märkelse finns det tre kvarkar av U-typ. Men egentligen brukar man säga att det finns en U-kvark som kan ha de här tre möjliga färgladdningarna så att säga. Eftersom gluonen kopplar ihop kvarkar kommer vi se sen att det kommer finnas 3 × 3 är 9. Men det kommer finnas en mindre, så kommer finnas 8 gluoner i den bemärkelsen. Men återigen, man brukar bara prata om en gluon som då så att säga 8 varianter i någon bemärkelse. Läs gärna lite om gluonens upptäckt på 70-talet, bara man säkerställer att det här är något som verkligen finns. Och sammanhanget då med fängslingsproblemet, att man kan inte observera en fri gluon eller en fri kvark. Sen upptäckte man några till kraftbärare för den svaga kärnkraften. Och nu har vi alla tre, de kvantfysiskt förstådda krafterna är stark kärnkraft, svag kärnkraft och elektromagnetisk kraft. Och den enda andra naturkraften vi vet är gravitationen. Som inte kan inordna det här systemet. Och det problemet är olöst att inordna gravitation i ett sånt här system i partikelfysik. Så läs gärna lite om den första teorin som var att man vill gärna förstå betasönderfall. Som ett sönderfall som vi sa tidigare var kvarkar. Men man kan inte förstå det som en direkt koppling mellan UD, Ny och E. Som man skulle kunna hoppats att det här bara... De här kopplar ihop och så blir det ett betasönderfall. Så det går alltid via de här partiklarna. Så titta gärna på det lite mer. Och lite grann om de här partiklarna själva. Som du kanske inte har talat om så mycket. Sen finns det ännu fler materiepartiklar.
Så den här myonen som vi såg i kosmiska strålar visade sig vara en tyngre kusin av elektronen. Här står massan i de här partiklarna. Och uttryckt i gigaelektronvolt. Och den här är alltså bara en tyngre kusin till elektronen. Den har samma typ av laddning, därför är den en kusin. Men de här har samma typ av laddning som de som är bredvid. Och därför kallas det här andra generationens kvarkar och leptoner. Leptoner är alltså de som inte är kvarkar. Av leptos för tunn eller smal. Som är lite mindre de här tjocka partiklarna som kvarkarna bygger upp. Och så har vi en tredje generation som upptäcktes ganska nyligen. Så toppkvarken här längst upp upptäcktes 1995. Den är ganska tung. Därför tog det mycket energi att producera den. Varför är den viktig? Varför är det inte bara ytterligare en partikel? Varför var det viktigt att upptäcka den? Och hur skiljer den sig från de andra? Läs gärna lite om det. Och man kan bli väldigt nervös nu. Vad är det här för kaos av partiklar? Det verkar inte ha någon symmetri. Det verkar finnas en här och en där och generationer. I själva verket finns det väldigt stor symmetri. Som tar en del matte att förklara. Så det finns en massa intressant matematik här för den som är intresserad. Matematiker brukar klassificera symmetrier i det som kallas för Lie-grupper. Och en av de enklaste Lie-grupperna är unitära gruppen 1, speciella unitära gruppen, eller särskilda unitära gruppen 2 och så 3. De här har ett antal generatorer, det vill säga hur många olika så att säga, riktningar det finns i det här abstrakta symmetrirummet i matematik. Det finns det en för U1 och det visar sig vara fotonen. 3 för SU2, det visar sig vara de här tre. Så finns det 8 gluoner som är de här olika färgerna av gluonen. Så det här förklaras naturligt i ett ramverk av Lie-grupper och symmetrier. Men det ska vi lämna tills en annan gång. Och den sista partikeln man upptäckt då är Higgs-partikeln. Som har runt 126 gigaelektronvolt massa genom C-kvadrat. Och den här Higgs-partikeln är nyckeln till att förstå lite grann om den här komplexiteten här. Till exempel varför jag har ritat de här U och D närmare varandra än de här. De här är ganska nära varandra. Och det betyder att någon gång tidigt i universum, innan den så kallade symmetribrottet som skedde väldigt kort efter Big Bang, så kan man betrakta de här som samma partikel. Så de här större klumparna här, betyder att det här var egentligen en partikel, det här var en partikel. I bemärkelsen att det fanns en elektrosvag kraft som en förenad kraft mellan elektromagnetisk kraft och den svaga kärnkraften. Och den tillsammans kallas elektrosvag kraft. Och teorin för elektrosvag kraft hade alltså en större symmetri, det vill säga att det fanns färre partiklar, mer symmetrisk anordning. Och det finns hypoteser om hur det kunde vara ännu tidigare i universum. Så kallade storförenad teori då även det här skulle vara med i en enhet. Men det är alltså hypotetiskt medan det här är nu ganska väl etablerat via experimentet som till slut har hittat Higgs-partikeln. Och man förstår då att det här har med bruten elektrosvag symmetri. Att de här har olika massor vilket har att göra med kopplingen till Higgs-fältet. Så det här är alltså vår totala meny av partiklar. Det är mycket att hålla reda på. Vi har kvarkarna här uppe. Leptonerna här, alltså de som inte är kvarkar, elementarpartiklar. Kraftbärarna här. Sen har vi sammansatta partiklar nere som alltså inte är elementarpartiklar. Och det här kallas tillsammans standardmodellen för partikelfysik. Nu när du tittar på det här, kan du komma ihåg det? Så försök fylla i det här och sätt i kryssen för vad som kopplar till var. Och skriv upp namnen och se om du kommer ihåg lite grann kanske vad de för laddning och sådär. Och vilka som partiklar som uppbygger de här partiklarna nere. Så en annan typ av klassificering har jag redan varit inne på. Hadronerna är partiklar som är uppbyggda av kvarkar. De kan underklassificeras i baryoner som har 3 och mesoner som har 2. De har kvark-antikvark medan de här är färglösa genom att vara röd-grön-blå. Medan leptonerna är alltså motsatt till det som är uppbyggt av kvarkar. De är elementära men de är lättare än kvarkarna, i alla fall de här. Och de kallas då tunna i motsats till tjocka hadroner. Men vad mäter egentligen partikelfysiker? Som sagt, det är inte alltid helt lätt att säga. Man kan inte producera en fri kvark. Så vad man mäter är till exempel en proton-proton-kolliderare. Som den vid CERN som kör i dagarna. Man räknar antal som händer under en viss process. För att se hur starkt fälten för de olika partiklarna kopplar till varandra. Det man räknar då är antal per sekund. Hur mycket händer om en viss process, till exempel om vi tar betasönderfall som exempel. Hur ofta händer en sån typ av process per sekund när man skjuter in visst mycket partiklar? Det brukar kvantifieras i uttrycket tvärsnitt. Tvärsnitt är hur mycket, man kan tänka sig ungefär som en piltavla. Om det är stor area så träffar man av varandra ofta. Om det är liten area, liten piltavla, till exempel bullseye, så träffar man mer sällan.
Och det mäter alltså växelverkan styrkan, hur mycket olika fält och partiklar känner av varandra. Hur mycket tvärsnitt de har för vissa processer där de är inblandade. Och för att ge lite siffror, eller hur ser vi sen, så har man 10 upp till 14 protoner i bägge strålarna. Tänk gärna efter hur mycket vatten som ska behövas för att producera 10 upp till 14 protoner. Det är inte så mycket. Men om man har det i alla fall så får man så här många möjliga kombinationer av protoner som träffar varandra. Det får så här många varv per sekund om de kör nästan med ljusets hastighet runt den här tunneln som är knappt 3 mil. Och det är så här många kvadratmeter på en kvadratmillimeter som är tvärsnittsaran hos själva strålen av protoner. Det är ungefär en kvadratmillimeter här vid kollisionspunkterna. Då får man ett sånt här flöde som uttrycks i meter minus kvadrat, sekund minus 1. Så här mycket partiklar flödar det vid LHC vid CERN, som också kallas luminositet. Antal partiklar man då får är hur länge man kör det här. Så kör man det här till exempel runt ett år. Så har man så här mycket per sekund, så kan man gånga ihop phi sigma med delta t. Man organiserar om det lite grann så här. Så ser vi att det här är ett mått på hur mycket någonting ska hända för att vi ska få ett visst antal givet en viss tvärsnitt. Så tvärsnittet som man räknar ut då för processen är till exempel en femtobarn som är definierat som 10 minus 43 kvadratmeter. Så behöver man visst mycket av det här. Visst mycket luminositet gånger tid, så kallad integrerad luminositet eller integrerat flöde, alltså totala flödet under viss tid. Behöver man visst mycket av det. Så om vi kör acceleratorn ett år ungefär, med inräknat att den inte är igång hela tiden och så vidare, gånger det här flödet, så får vi 23 inversa femtobarn. Kolla gärna att du håller med om det här. Så det är en process som har tvärsnittet en femtobarn, så ganska svag växelverkan mellan två partiklar eller fler. Så borde det hända 23 gånger under det här året att man får de här sällsynta, just den sällsynta processen upptäcks i den här acceleratorn. Men hur kan man jämföra det här med teorier? Jo, man gör en teoretisk uträkning av tvärsnitt för en viss process med hjälp av så kallade Feynman-diagram. Och teorin för det är kvantfältteori. Alltså en kvantfysisk generalisering av fältteorier som till exempel elektromagnetiska fältet. Och Feynman-reglerna, som Richard Feynman kanske inte var först med, men en av de första som upptäckte det, hur man använder dem i det här sammanhanget, var att om du har en W-partikel som kommer in, alla kraftbärarna brukar ritas med sådana här vågiga linjer, för att fotoner är ofta ritas så. Så fotonen, gluonen och WZ-partiklarna ritas med vågiga linjer, medan materiepartiklarna ritas med rakade eller sträckade linjer. Sträckad då för Higgs som är lite som varken är materia eller kraftbärare egentligen, i vanlig bemärkelse. Och då har vi vissa sannolikheter för det här, så att det är mest sannolikt om de här är två kvarkar av samma generation, men det är mindre sannolikt om det är olika generation. Så har vi olika kopplingar här till leptoner och neutriner. Jag har kopplingar till där F står för fermion, som är vilken materiepartikel som helst, som är samma typ här. Och fotonen kopplar bara till saker som är elektriskt laddade. Gluonen kopplar bara till saker som har färgladdning, och då byter den färgen på kvarkarna. Medan Higgspartikeln kopplar till allt som har massa. Det är genom det de får massa, eller partiklarna. Jag har inte ritat ut alla Feynman-regler, men det finns bara några enstaka till. Så det här är nästan alla regler man måste ha för att bygga ett riktigt sönderfall. Så låt oss prova att bygga beta-sönderfall. Vi tar två kopior. Eller vi tar de här två kopplingarna. Så det är en koppling mellan kvarkfältet och W-fältet. Det är en koppling mellan W-fältet och leptoner och neutriner. Kopplar vi ihop de här, så ser vi att den här kvarken kan sönderfalla till den här kvarken plus elektron och antineutrino. Och det ska man se här då, att det kommer in en kvark. Det skickas ut en annan kvark. Men det är samma generation, så det är ganska sannolikt. Så ser vi att det blir en W-partikel. Så kommer ut en lepton, som enligt våra tabell, elektronen var en lepton. Så kommer det ut en neutrino av samma typ här. Det vill säga elektronneutrino, fast den blir anti. Som man kan se om man tänker efter lite grann här. Och de här processerna då uppfyller vissa bevaringslag. Till exempel kvarktalet är bevarat, som är antalet kvarkar av en viss typ minus antalet antikvarkar. Leptontalet, antalet leptoner minus antalet antileptoner. Ska ha olika andra kombinationer som det svaga isospinnet, eller särheten på engelska strangeness, eller hyperladdningen, som är elektrisk laddning minus det här t här, gånger 2. Men det värsta är det här att det ser väldigt trassligt, det är väldigt mycket olika bevaringslagar. Elektrisk laddning vet du redan att den är bevarat. En elektron kan inte sönderfalla till bara en foton. Men hur ska man hålla reda på alla de här? Ja, det var först man ska se
Grips inte av panik. Utan det är inbyggt i farmareglerna. Till exempel kvarktal är bevarat. Då ser vi att den här kopplingen finns. Det vill säga det kommer en kvark här. Och här kan det då vara en annan kvark. Men det här kommer vara kommer bevara kvarktalet. Medan det här, om det kommer en här så kan det komma en kvark. Så blir det precis två kvarkar. Det skulle uppenbarligen inte uppfylla bevaring av kvarktal. Kvarktalsbevaring skulle vara bruten om det fanns en här koppling. Men det finns det alltså inte i standardmodellen. Så standardmodellen bevarar inom märkes automatiskt kvarktalet.